Yo, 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 what's up, people? Ska vi se? And daily. Woo. Oh my god. Ragnarok. Okej, jag är såklart med Super Offroad. 4900 meter. Ja, vi får se hur det kommer gå. 1, 2, 3, 10. Come on. Alltså, jag fattar inte, den här banan är fan skitstor. Jävlar vilken jump. Jag har nog missat fötterna. Ja, det vet man. Det kanske är mer bra. Men det kanske är så här för mycket. Ja, det gick ju skitbra. Vad bra det gick. Smart då. Okej, nu jäklar kör vi. Jävla bollar. Jäklar den här gången. Vilken tur jag hade. Det var med där. Oh, jag kom undan. Nice. Det var nära det. Du som heter, come on. Ytterligare nu. Bollar är skithöga. Jäklar. Ja, vi får fan en fan där vi är. Åh, så fan nu. Vad händer? Jag behöver soppa snart. Nej, skitgöt då. Det var fan ingen dålig kamp. Åh, jag kommer inte ihåg vad fan hela jävla riktigt. Ah, ingen soppa, fan. Det där fanns det riktigt. En jävla fyr. Jag tar bara rekorden. För min del är det då. Jävlar vilka backar. Nej, för fan, vad är det med dig? Kör nu. Lans med en jävla boost. Eller något, ta soppan för helvete. Yes! Men nu, 3000 och kristna, come on! Det var inte dåligt! Ny rekord i alla fall! 2836 meter, yippie! Kör vi igen, come on! Come on!
do it. Åh nej. Men det var ju skönt med lite nackmassage. Come on. Och det var ju bättre. Jävlar vilken tur jag hade. Åh, det är inte den. Jag kom undan. Aj, rätt upp dig. Nej, börjar bli toff på det här. Och så kom de här jävla skithögarna igen. Men jag vet att soppan är här. Vad gör han? Men det var smart. Damn. Okej. Sista gången. Nu jäkla. 1, 2, 3, 10. Alltså gick det jävligt bra. Ny rekord, Daily Ragnarok. Tack för denna gången. See you later, people.